Sändningen presenteras av så spelas matchen med bollar från Spåning. Basketligan här, officiella matchboll, Spåning. Så ett sponsoruppkast som kommer att utföras av kvällens matcher. TSD Tapper Sealing, och vi har alltså Misha Tapper som kommer att hålla i det. Thank you.
Right table. Är ni med? Yep. All right. Start fem stämmer, eller hur? Ja. Yep. Ja, vi tackar Mischa Tapper och dagens matchsponsor TC Tapper Sealing. Dags för webbkast. William Eriksson. Defense!
Axel Nordström. Man byter in med 13 Oskar Granat. Det byter i Uppsala som byter in nummer 28, Brian Bridgefox. Thank you.
Uppsala, Nathan David. Det är hans andra fall. Det var Uppsalas fjärde lagfall. Så har jag byter när man byter in med 14 man, Jovanovic. Kast för Kofit Josefs. Hello, hello.
Nordström. Fernandez. Två poäng genom Axel Nordström. Byter in nummer 11, Ovin Lindell.
Lindell. Fjärde lagfall. Fernandes har på sin första. Ett bonuskast för också. Som inte hade startats. Lukas Berg. Han fann på Uppsalas nummer 11, Odin Lindell. Ruffin.
från Dante Williams. Som är 7-2 byte, Betty Coffey Josephs och Abdel Medina. Yeah.
25 sekunder kvar av första halvlek. I halvlek hälsar Jola Vipsåsåret. Välkomna till Kaffe med dem i VIP-hörna. Vi påminner också om att det är dags att plocka fram bollarna. Sen är det dags för bollkastet i halvtid. Fina priser i bollkastet från kvällens matchsponsor. TSD Tappers Link. Från kvällens matchvärld, TST Tapper Ceiling. Sändningen presenteras av Thank you.
priserna från Älska Plåt. Det var ett tredje pris till boll nummer 25. Det var Peter Ekberg som har köpt den. Ett andra pris till boll nummer 44, Lotten Jardlet. Och första priset går till boll nummer 98. Känt namn i sammanhanget, Kent Knutsson. Grattis prisdagarna och stort tack för det. Övergångsmedel. De här vinsterna från Älska Plåt, de hämtar ni ut i foajén. Vi får gå på banan, vi ska inte ha något spel på banan. She don't care, and don't be mad 'cause she.
gotta bring the peace out. From the south, so a nigga know what he bout. If he high, hit a nigga with the come down. On the low, no killers, that's a heads up. 40-yard dash, nigga, that's a touchdown. Forget me not, you wanna hear me speak, cause I don't talk a lot, but tonight I'm filled with that love. In the club, burning up by the O's, O's, off in the cut, let you know, let you know. She looking back at it, let you know, let you know. If you talk a lot, that was gonna show me. Resultatet i övriga matcher i basketligan ikväll. Luleå och Jämtland 45-48. Och matchen mellan Norrköping och Borås är ställningen 52-51. Kanske någon som är nyfiken på vem som har vunnit halva potten. Halva potten som idag uppgick till 2000 kronor. Och det var anslutna dig som har lott nummer 108. 108 har vunnit halva potten på 2000 kronor. Grattis säger vi till den innehavaren. Sändningen presenteras av
Josefs, hans första fall. Low, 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 branches.
Thank you.
Felix Tyrins, andra faulen. Fyra lagfall. Topeng och din Lindell. Det som har lott nummer 108. Och den här vinsten i halva potten, den hämtar ni ut i foajén efter matchen. Så också säga att nästa hemmamatch för Nässjös del är den 17 mars. Och den börjar 18.34. Jämtland som kommer på besök. Den börjar 18.34, beror ju på att den sänds i sportkanalen på TV. Så vill ni synas i TV så kommer ni till sporthallen den 17 mars. Det är ju också den sista hemmamatchen för Nässjös del i basketligans grundomgång. Så Jämtland hemma 17 mars 18.34.
fall på Thomas Fernandes. Thomas tredje fall. Thank you.
God defense.
Sarate, första faulen. Så två byten i och så har man bytt in 0-0 Anta Vitt och 13-0 Granat. Bonuskast för Felix. Felix Tarits.
Det sker ut och in nummer 5, Marcus Jackson. Thomas Fernandez. Jämtland som kommer på besök 17 mars 18:34.
6-3 poäng. Oskar Granat, tredje planen. Så har jag ett byte in i Manja Jovanovic. Då är Uppsalas fjärde lagfall. Uppsala till nummer 10, Dante Williams. I hemmalaget Nässjö har man valt ut nummer 8, Felix Terins.
Och sen har vi också pris till bästa spelare. Det sponsras av Modernes International, Marabou och Princess. Och det går i bortalaget Uppsala till nummer 0, Nathan David. Och i hemmalaget går det till nummer 4, Kofi Joseph. Vi påminner också av publiken om att den sista hemmamatchen i basketligans Sändningen presenteras av